Thank you. Och jag hoppar över till svenska och jag börjar med att säga hjärtligt välkomna allihopa. Jättekul att träffas fysiskt. Det har varit 3 år drygt med Teams och digitala möten och det nätverket för Heritage Science som jag är sammankallande för. Det är vi som har pratat ihop oss om alla konferenser vi har kört genom åren. Och inför det här så sa vi att vi vill träffas fysiskt och vi vill ha utrymme för dialog och samtal. Så att det är det som har varit fokus för de här dagarna. Så att fokus på samtal och dialog. Det här med Heritage Science då, det är begreppet, lite kort. Det är ett begrepp som har vuxit fram internationellt. Och det är ett paraplybegrepp som är väldigt, väldigt omfattande. I princip allt inom naturvetenskap och kulturarv ryms inom det begreppet. Det har tagits fram en definition av det som jag lite fritt, inte helt fritt, men har översatt från engelska. Och det finns på olika ställen. ICRM var det från början som tog fram den. Och sen har det också tagits upp av ERIS. Och det kommer vi komma tillbaka till. En del av er har hört talas om ERIS tidigare och för en del är det nytt. Men det är alltså en stor satsning från EU om att bygga en gemensam forskningsinfrastruktur för Heritage Science. En så kallad distribuerad infrastruktur. Och vi kommer använda begreppet forskningsinfrastruktur en hel del under de här dagarna. Och lite kort vad det kan vara då, det är att å ena sidan är det ett verktyg eller en anläggning som är då fritt tillgänglig för forskning. Men det kan också vara databaser, arkiv, det kan vara särskilt avancerad utrustning som det står. Och pratar man om distribuerad infrastruktur, det är när flera anläggningar eller organisationer tillsammans gör någonting. Och det är det som också ERIS är. Det här nätverket då, Heritage Science Sverige, hur började det? Det började med att vi på Riksantikvarieämbetet fick ett brev om ERIS. Och frågan var, är Sverige intresserad av att gå med i ERIS? Alltså den här stora europeiska forskningsinfrastrukturen. Då insåg vi att det här behöver vi prata med andra om. Det här handlar om att poola ihop resurser över hela Europa. Så då hade vi en workshop 2017 i Visby som kom fram till att det här är intressant, det här behöver vi titta närmare på. Hur bereder vi ett svenskt medlemskap i ERIS? Vi behöver ett nätverk. Vi behöver ett nätverk där vi kan träffas, lära känna varandra, lära oss mer om vad forskningsinfrastruktur handlar om och hur vi kan lyfta Heritage Science som område gentemot forskningsfinansiärer, så Vetenskapsrådet, regering och riksdag. Därför att det inte är en lätt sak att ansluta sig till ERIS, det är en resa. Men nätverket syftar till flera olika saker. Allting behöver inte handla om ERIS. Men främst så lyfter vi, eller på den här workshopen så handlar det om att det är ganska tunt med dialogytor. Det är ganska tunt med formella samarbeten på kultursområdet och i synnerhet av forskningsområdet inom kulturarv. Så därför så syftar det här nätverket till att främja samarbeten på olika sätt. Det kan vara att hitta varandra för gemensamma projekt, workshops, konferenser med mera. Försöka synliggöra Heritage Science och alla dess delar, allt som sker. Synliggöra det för olika aktörer, för samhället. Men också vad som finns i Sverige, vad finns det för kapacitet, vem gör vad? Synliggöra och öka tillgängligheten till olika typer av kompetenser och tekniker, utrustning. Och också se hur kan man bygga en nationell distribuerad infrastruktur för Heritage Science som är en förutsättning för att kunna ansluta sig till ERIS. Att vi behöver inte bara stöd från Vetenskapsrådet, regering och riksdag. Vi behöver också ha någon form av konstellation, konsortium eller samarbetsform för att kunna docka in svenska aktörer till det här europeiska samarbetet. Nätverket har också suttit ihop underlag till Vetenskapsrådet. I alla de här behovsinventeringarna de sista 3 åren så har vi gemensamt suttit ihop underlag och skickat in. Än så länge så har inte Vetenskapsrådet pekat ut Heritage Science. Så däremot har det hänt andra saker. Det här nätverket i alla fall, hur funkar det? Tänker man så här, hur gör man för att komma med om man inte är med? Och det är inte så himla avancerat. Dels så finns det en Facebookgrupp. Och då tänker ni, gud vad 2017 och en Facebookgrupp. Men det var ju 2017 som vi skapade den. Och det kanske är så att vi ska över på LinkedIn eller någon annanstans. Men just nu så finns det en Facebookgrupp och där är man välkommen. Och där kan vi också dela allt möjligt med varandra. Konferenser, workshops, spännande föreläsningar, vad nu är för någonting. Vi har också kört en konferens då varje år.
De senaste två har varit helt digitala. De var också på engelska och digitala, vilket lockade internationell publik. Så vi hade, tror jag, över 100 deltagare från andra länder, från hela världen på de här. Så det var väldigt läckert, tycker jag, att vi kunde synliggöra en mängd olika aktiviteter i Sverige för en internationell publik. Rent operativt så finns det något som vi kallar för samverkansgruppen för Heritage Science-nätverket. Och det är det som är det operativa, kan vi säga. Vi träffas digitalt, har vi kört, typ 2 gånger i halvåret, Teams. Och där började vi med att samla in lite så här letter of intents, liksom att vår organisation står bakom de här bitarna och vi är sugna på infrastrukturbildningar och ERIS. Men där har vi har vi inte gjort så mycket det här sista året, så att nästa år så tänker vi att vi gör ett nytt ryck och ser okej, vilka är på riktigt intresserade av mer formella samarbeten i det här ämnet då. Så den här samverkansgruppen för Heritage Science, det är de organisationer som ni ser här. Det är de som på ett eller annat sätt har uttalat att ja, men vi är intresserade av det här. Och ni som inte är med i samverkansgruppen, ni är varmt välkomna att vara med där. Så. Och det är ett par möten i halvåret ungefär, över Teams. Och det är inte svårare så att man mejlar mig och så lägger jag till er i sändlistan. I den samverkansgruppen, och den har ju alltså vuxit genom åren. Från början var vi 10 och nu är vi kanske, jag vet inte hur många organisationer vi ser där nu, men det är i alla fall typ 30 personer med den där. Och där ser vi att för att få ännu mer operativt arbete så delar vi in det i arbetsgruppen nu. Så att vi kommer bilda en arbetsgrupp som handlar typ om strategisk utveckling. Hur vi gemensamt får ihop de här underlagen till vetenskapsrådet och annat. Hur vi genomför de här synliggörande inventeringar och sådana här bitar. Så det kommer vara en operativ grupp som går igång nu. Ganska snart efter det här då, typ efter årsskiftet. Och sen behöver vi också en arbetsgrupp som riggar till exempel en gemensam konferens, Heritage Science Forum 2023 då. Och den planeringen kommer ju gå igång ganska omedelbart efter det här. Så är ni en organisation som känner att ja, men det där med strategisk utveckling, skriva ihop, hjälpas åt den biten, då är ni välkomna där. Känner ni att nej, men vår organisation, vi vill nog vara med på ett hörn och rigga nästa konferens och innehållet till den, om det ska vara liksom stora fina presentationer eller hur det ska riggas. Om man vill ha den fysiskt hos sig så är man också välkommen att höra av sig. Och jag tror att jag stannar där och lämnar över ordet till Marie Hacke som kommer berätta lite mer om Heritage Science då internationellt. Då ska vi se. Tack! Tack Stefan. Ja, jag ska berätta om Hyperion. Det är ett europeiskt projekt. Det står för Integrating Platforms for the European Research Infrastructure on Heritage Science. Och det har fått finansiering från EU-kommissionen, över 6 miljoner euro. Började 2020 och löper fram till nästa år. Kanske får förlängning till 2024. Det projektet sammanför 23 länder och över 60 organisationer som jobbar tillsammans på Heritage Science-området. Och det är på 3 huvudområden där vi jobbar. Transnational Access och Heritage Science Academy är utåtriktade insatser. Alltså de är tillgängliga för, även för de som inte är med. Och då är det både länder eller organisationer som inte är med i själva projektet. Joint Research Activities, det är någonting mer internt. Så det är projektmedlemmar som jobbar gemensamt på forskningsområden. Transnational Access-projekt är organiserade på 3 plattformar. ArcLab, FixLab, MoLab. Där ArcLab ger tillgång till arkiv och referenssamlingar, sånt som finns bakom scenerna på kulturinstitutioner. FixLab är stora anläggningar, forskningsinstitutioner. Och laboratorier och MoLab är mobila resurser. Och jag försöker gå så snabbt som möjligt. Jag har bara 5 minuter på det här. Jag vill ge lite exempel också. Men över de här 4 åren av projektet ska man alltså ungefär ha över 300 projekt som ska genomföras. Det organiseras av 58 olika organisationer som ger tillgång till sina resurser. Och ja, ni ser här statistiken lite grann.
Får man ett sådant projekt beviljat, då får man tillgång till laboratorierna, expertis, kostnadsfri. Det enda man ska stå själva för är sin restid, sina resekostnader och sin egen tid. Ja. Och ungefär hälften av hela budgeten går till transnational access. Och då betyder alltså transnational att man kan inte söka sig till sitt eget land. Det måste vara ett annat land. Och nu ska jag visa fem exempel på projekt som finns med svenska parter. Vi har det här som drivs av Nationalmuseum och universitet, Göteborgs universitet. Och det handlar om laserrengöring av silver. Sen har vi ett projekt som drivs... från två länder, en doktorand från Storbritannien och mig. Och det handlar om ett inka skriftsystem i knutna snören. Sen har vi ett projekt från Riksarkivet som handlar om medeltida pigment, medeltida parchment, manuskript och materialitet i den. Och då är det Molab som ska komma till Riksarkivet för de här föremålen kan inte resa. Och de nästa två exemplen är sådana projekt som har kommit till Sverige. Det är alltså vi är de som är providers och inte användarna. Och det var ett italiensk forskargrupp som kom till vårt labb för att undersöka arsenikligeringar i bronsåldersdolkar. Och ett projekt som pågår nu är DNA-analyser från Danmark, från järnåldern. Ja. Är ni intresserade av att själva skriva ansökningar till Transnational Access-projekt, då finns det ett omgång till. The sixth call. Den pågår nu fram till slutet av februari. Har man någon forskningsidé som kan nyttjas av Hyperion, då gäller det bara att kontakta User Helpdesk. Man kan också skriva till mig, men det går lika bra att skriva. Jag ingår i den, så jag får också de mejlen. Och så får man hjälp. Det är faktiskt inte så komplicerat att skriva de där ansökningarna. Det andra stora området som är utåtriktat från Hyperion Heritage Science Academy, och då har vi doctoral summer schools och on-site training camps, och då ingår kanske 50 personer som får hela undervisningen kostnadsfri. Jag tror de är mellan 3 dagar och en hel vecka. Jättemånga föreläsningar och hands-on training och så. Det fanns en förra året som handlade om paleoantropologi, och nästa år ska det handla om Built Heritage. Och dessutom finns det olika föreläsningsserier, webbinarserier och så. Så här ser ni teman som kan komma upp. Och det annonseras lite överallt. Alltså är man intresserad av att följa sådana föreläsningar, då är det bara att gå in på sociala medier och söka efter Hyperion och anmäla sig. Eller följa oss, för vi brukar annonsera det också. Har man själv en idé som man tycker, men här jag vill hålla en föreläsning, då gäller det också bara att kontakta antingen Hyperion direkt eller kontakta mig, och jag förmedlar den kontakten till Hyperion-kontoret. Och då kommer jag till min sista slide. Nu har ni sett att jag har bara pratat om Hyperion och inte pratat om Iris. Hyperion finns. Hyperion har fått pengar från EU. Iris finns nästan. Iris är alltså en förlängning. Det här är ett projekt, och det här blir en infrastruktur som ska bli permanent och ska få pengar inte från EU-kommissionen men från de länderna som ingår och skriva upp sig. Och då är Sverige med som observatör hittills. Och har ni fler frågor om det, så kan vi diskutera de stegen som behövs för att gå med mer ingående där. Tack.